Hej och välkommen till Holma Foodtechs grundkurs i hydroponisk odling. Mitt namn är Niklas och jag kommer vara din kursledare under de här 8 avsnitten. Under kursen kommer jag gå igenom ett system som kallas Kratky. Kratky bygger på att rotsystemet badar i en näringslösning hela tiden. Varje avsnitt kommer avslutas med att vi går över och ser hur växterna ser ut i varje fas. Så vill du följa med i den växtfasen så kommer du behöva lite olika saker. Du kommer behöva en odlingslåda. Jag själv kör med Harvey. Men det går självklart lika bra att bygga en egen. Det bygger på samma koncept. Du kommer behöva någon form av odlingsplugg för att frösa i. Det finns lite olika modeller. Och du kommer behöva någon form av korg som passar både pluggen och hålet du har gjort i locket. Du behöver också införskaffa en mineralnäring. Jag själv kommer köra en enpartsnäring. Så när du känner dig redo så syns vi i avsnitt 1. Ha det gott så länge.